Den här filmen ska handla om prefix. Det är alltså pre, någonting före. Det är bra att ha när man håller på med stora och små tal, men även när de inte är så stora eller så väldigt små. Vi kan ta ett exempel. Om vi har 1000 gram här, så det är ju samma sak som 1 kilogram. Det använder man ganska vanligt. 1000 meter, 1 kilometer. 1000 kronor, 1 kilo kronor. Det är kanske inte lika vanligt. I datasammanhang använder man ju ofta prefix faktiskt. Om man tänker 1 megabyte. Nu stämmer inte det riktigt helt korrekt det här. Men om man är datanörd så vet man att det inte är precis 1 miljon byte. Men vi bortser från det nu. Så, det är 1 miljon. Och om man har 1 gigabyte så är det 1 miljard byte. Och så vidare. Man har ju även väldigt små tal. Man kan ju skriva 0,001 meter. Det är 1 millimeter. Det är alltså 1000dels meter. Och så vidare och så vidare. Så att det här är ju någonting. De där milli, giga, mega, kilo. Det finns en hel del andra också. Det är prefix.